ska vi försöka strukturera upp nytt år. Ja, men... Hej och gott nytt år. Ja, god fortsättning säger man, va? Ja, det kanske man gör. Ja. Mm, mm. 2016, jag har verkligen stora förhoppningar. Har du? Ja. Jäklar, alltså 2015 var ingen roligt år. Nej, men jag måste det var så mycket också, skit alltså. Jag måste också hålla med om att du tycker att... 2000... Krig och mord och skit och usch. Mm. Terror, skit, usch. Ja. Om vi nu ska prata i helhet. Ja, nej men det var ett ganska... Ja, det var inte... Ett... Ganska ruttet, ja. Ja, och jag mycket var... hemskt som men vad hände. Jag kan tycka när jag läser och ser många på sociala medier så tycker många att det var ett ganska tråkigt år. Mm. Och, men jag hade ett bra tävlingsår, det måste säga. Det fanns ju mycket bra också. Ja, alltså det är klart att det fanns, men överlag. Så jag har tagit med mig ett litet anteckningsblock naturligtvis, då har jag strukturerat. Mm. För jag tänker att vi kanske ska bara, vad ska vi göra i vår YouTube-kanal här under 2016? Nej men alltså... Det är nu vi ska få fler än mamma och Robban och Magnus och våra närmsta vänner att titta på det här. Nej men alltså jag ser ju verkligen fram emot ditt tävlingsår i år också, Anna. Mm. Att nu, eftersom att vi har känt varandra ganska länge. Mm. Så, och jag vet ju vad du har pratat om i alla år. Att vad du vill liksom uppnå. Ja. Och jag liksom, nu är du på väg. Så att, vad är dina mål? Vad är det du ska prestera nu i år? Ja. Jag vill liksom se din... Jag vill stå där på tävlingen och liksom... Yay! Ja. Så jo, vad är ditt mål? Ja, mitt stora långsiktiga mål är ju att rida SM. Och jag har ju nu Löva som jag tävlat och gått bra med. Ja. Så mitt mål under 2016 är att förankra oss i medelsför A Sankt Georg. Mm. Och sen, jag hoppas att, eller mitt mål, nej jag ska inte säga hoppas, alltså mitt mål är att vi ska ha debuterat Intermediär 1 innan året är slut. Och det är ju ett stort steg på väg till SM. Alltså det där SM är skitsvårt, så att det är ju liksom, men det är ju a lifetimes grej liksom. Det är ju din dröm, så att... Det man ska sikta mot sina sen dagar. Så tror jag om vi ska prata vår kanal. Jag tror att folk är liksom, jag menar, hur intressant är det att bara följa sånt här? Vi måste göra lite annat också. Ja, men det kommer vi göra. Ah. Alltså, som sagt, tanken med det här är att vi lever egentligen två helt olika liv. Ah, men okay. Att vi liksom drar nytta av varandras liv. Jag vill liksom. Inte med glamour. Jag tycker det var exakt. Dåligt med glamour under 2015. Ja, men det var också jättedåligt med glamour. Jag vill liksom... Mer glamour, mer... Rola, roliga fester och... Nej, men lite som du säger, du vill ju gå på de här festerna och klä upp dig och bla bla bla. Och jag vill typ hänga här och bara gå omkring i... Mm. Ja, mys. Ja. Mocka mer. Så jag skriver så här i mitt anteckningsblock. Mera mys till Jenny. Mera mocka skit till Jenny. Ja. Nej, men jag tycker så här, vi ska sätta oss ner idag och så ska vi strukturera upp den här kanalen. Mm. Nej, men också... En grej som vi alltid har gjort sen vi lärde känna varandra är ju att åka på lite så här hästtävlingar. Mm-hmm. Och jag ska vi ju Göteborg. Vi måste åka i Göteborg. Göteborg måste vi. Och sen är det ju Falsterbo igen. Mm-hmm. Dit vi åker varje år på vår lilla tjejresa. Ja. Sen vet jag att det är du som ska ha koll på det här. Det är inte så mycket jag. Kanske. Ja, just det. Nej, men jag... Det är alltid kul. Jag var ju i Paris och du har varit i London. Ja, London var en höjdare. Alltså, det är jag har lite klipp från London. Ja. Ska vi kolla på det? Ja, men det gör vi. Nu har jag hamnat i London och Olympia Hårshow. Eller London International Hårshow. Och alltså, det är lite häftigt att se hur det ser ut på andra hårshow. Jag har ju bara varit på de svenska. Det är väldigt, väldigt annorlunda när man går in på mässan och det är annorlunda när man tittar på arenan, men det är klart utan ställe. Så jag måste säga att det är en väldigt spännande upplevelse. Jag ska filma lite därifrån så ni får hänga med. Ja, nu har jag kommit i mässhallen och här är också väldigt skillnad mot Sverige, för att här har de lite mera, det är mera mode och det kanske är lite mera sånt som man använder utanför stallet, kan jag tycka. Mycket päls. Det är mycket konst och ja, nej, men det är lite annorlunda grejer, samtidigt som det absolut finns trends, det finns benskydd, det finns mycket av det här vanliga som man har till hästeriet. Så ta en liten look hur det ser ut i mässhallen. Ja,
för det var ju inte jättemånga klipp. Men i alla fall lite... Nej, men det är så jäkla kul att se hur det liksom är. Det är så stort. Jag tror inte man förstår det i Sverige riktigt. Liksom att häst... Eller det kanske man gör. Alltså hästmänniskor gör ju det. Men alla andra gör inte det. Liksom. Men jag måste säga att det som är roligt är att det finns faktiskt en mässa. Den är nästa vecka tror jag faktiskt i Frankrike. Det finns en mässa för alla hästshower. Precis som en matmässa. Och en... Så man åker dit och så tittar man på olika nummer och säger man, men det här numret vill jag ha och det här numret vill jag ha. Just det. Ja, så att, det är så alla de här stora hästshowerna faktiskt bygger upp sina mässor. Ja, vad kul. Nej, men det är skitkul. Mm. Det är liksom, för mig är det ju jätteroligt. Och du vill gå med mig på fester. Så att, ja, vi får se.